Nej, men nu måste du koka kaffe så att du får frid i själen. Jag säger, det är som en stora fördel med vår skilsmässa, om vi säger att det har varit en ren skilsmässa. Alltså, inget skitsnack och inget, liksom, barnen har liksom mått sämre än vad naturligtvis gör ändå. Hur tar man för givet att bo och alltså, utan att de säger någonting. Det går faktiskt hyfsat. Hur är det här i Lycksele utelivet? Kan du träffa några kvinnor, trevliga kvinnor, på om du skulle gå på hotellet på den här sättet? Jag har aldrig varit på hotellet. Jag var en gång på hotellet. Det var när jag följde de här kompisarna från Åsida på puben. Alltså. Men det var ju mest bara, det var mest bara hiphop och dans och sånt där. Det gick inte att sitta där nästan. Det var ett sånt jävla liv. Alltså buller och dålig musik tyckte jag. Det är inte min smak, va? Så att det blev en gång. Och dyrt blev det också, så ja, att det var trist. Ja. Men jag är med fan på att om vi jobbar gratis, det skulle ändå vara någonting som var fel liksom med oss, alltså arbetare, va. Då kanske vi tog för stor plats på gatan eller så, va? Jag vet inte. Arbetarna ska vara i Sverige och tjäna jävligt dåligt med pengar och vara till freds med det. Inte att åka på semester till Rhodos eller någonstans, va. För de vill inte träffa dem på sådana här flotta ställen. Nu gör de det och då ser de att arbetarna har det för jävligt bra. Då tar vi av dem en massa pengar. Och nu har de ju fått en beställningsregering också, så att... Ja, jag vet fan, jag brukar jämföra den här marknaden med... Om du tänker dig ett jättestor bebis, va? Lite bortskämd, va? Sitter med kritstrecksrandiga blöjor, va? Och så har han då till exempel en förälder liksom som är... Ja, regeringen Bildt då. Lite orolig förälder. Och så säger han att tittarna skrik, säger att får jag inte som jag vill, då spekulerar jag mot kronan, va? Och skrik utav fan. Och då blir Bildt orolig och okej, du får som du vill, bara du är tyst. Ja, då blir han bra ett tag och så då vill han ha något annat, va? Ja, jag spekulerar mot kronan om att jag får som jag vill. Ja men tyst, ja, du får som du vill. Till slut har han fått som han vill allting och det har gått åt helvete alltihop. Om vi tar den här killen, Becket heter han, Becker eller vad fan heter, Becket. Becket, ja. Skriver om sådana pjäser. Som sina gånger, skriver sådana pjäser som Nej, men just det, de hade liksom att till exempel då jul, va, man skulle ge en present, va. Så det var endast av egoistiska syften man gjorde någonting, va. Man kunde inte tänka sig ge bort någonting för att glädja en person, va. Det fanns inte i hans sinnevärld. Man blir ju mörkrädd om man hör en sån gubbe, liksom. Och frun, liksom, det var liksom också av ekonomiska syften man valde, liksom. Och barnen hans, han hade fyra barn. Alla, och det var ekonomiskt försvarbart, fyra stycken för hans del, alltså. Jag menar, de som värde de där ekonomipristagarna måste också bli pantade i roten, alltså. De har ingen aning. Ett år på en fabriksgård, skitigt alltså. Inte någon sån här ASEA datachips grejs, utan det ska vara riktigt dyngigt, va. Så de får se vart pengar kom från, hur man tillverkar pengar, va. För det är vi som gör pengarna, som de skyfflar omkring och leker med på, som ett monopolspel, va. Jag menar, jag blir bara förbannad när jag ser dem där. Och de kan inte spela Monopol rätt heller, alltså. För de fuskar de jävlarna med varandra, alltså. Och det kallar de för att det ska lönas att arbeta, va. Det är liksom deras monopolspel. Vi som då gör någonting, alltså, produktivt, va, det, vi räknas inte. Ja, jag känner, alltså, jag var ju byggnadsmålare förut, va. Jag känner en del av mina kamrater, alltså, de är ju förstörda, man säger. Många av oss målare blev alkoholister, alltså. Fick problem med sömn och vi började dricka istället för att... När man kom hem, då blev man ju avtänd från det påverk man hade, vad tinner, va? Ja, visst. Då började de dricka lite grann och så där, va? Ställa till rätta, va? Sen blev vi mer och mer, va? Det är många som har halkning på den vägen, alltså. Och det är inte bara målare, utan det är golvläggare och mattläggare, men och alla som kör med sån här på arbetstid, alltså. Förtunningsmedel, va? Och man mådde ju bra på jobbet, va? Man var pigg och alert och det gick bra, va?
När man då kom hem, då liksom, då var det sätta in den här segheten, alltså man kände sig verkligen tung, va. Men tog man sen ett par pilsner, då blev man normal igen, va. Och det var ju en jävla utveckling, alltså, om man har fortsatt med det. Då för att lösningsmedlen har löst upp den här fettvävnaden i hjärnan, alltså, så att det blir ju, jag vet inte hur det ser ut där inne efteråt, men det blir kaos i alla fall, kan jag tippa, för att det är stora problem för en del. Talsvårigheter. Ja, det är ju samt svårigheter, och du får ju alla möjliga problem som du kan få, alltså. Och jag menar, kan man då sluta med det i tid, alltså, man, jag vet inte om jag hann, men det är för riskabelt, alltså, för att satsa sitt liv, alltså. Man tjänar bra pengar, va? Men jag vet inte fan om pengarna är till någon större nytta, och då är dåliga, alltså. Sen flyttade till Lycksele och fick jag lite sämre betalt. Så blev jag arbetslös, jag började på AMU, fick lite mindre betalt. Och så började det, har liksom gått ut för hela vägen, va. Nu är jag ekonomiskt, alltså. Och jag menar, det att det är ett pris man kanske får betala för att få leva där man trivs, va. Pengar, det botar ju bara lite grann, va. Det är ju bra att ha. Och det är ju ganska trevligt att ha. Man blir i alla fall inte mer orolig att ta pengar, alla. Det förstår jag. När jag fick tillbaka lite pengar på tipset nu, så att, nej, inte på tipset, på vad heter det, skatten, va. Och det är ju rena lyftet, alltså. Man har fått några kronor över, alltså, och det är ju, fan, det är ju precis som att vinna på tipset, alltså. Har du aldrig råd, alltså, att sätta någon guldkant? Ja, det får bli små kanter, alltså. Det är det man får göra, alltså. Det är, man får ju räkna ut, alltså, att man har knacket med pengar, då får man ju liksom glädja åt det som finns att tillgå, va. Och jag menar, det behövs inga pengar för att få guldkant, alltså. Är man bara tillräckligt förnöjsam med det, alltså. Till exempel att sommar, vackert väder, man åker ut i älven och lägger sig där nere i älven och ensam, va. Alltså, det enda man hör är liksom fåglar och någon fisk som slår i vattnet eller så, va. Just det där, det är en stor guldkant, alltså. Eller att man kan umgås med folk, och jag menar... Var har du fått ditt språk ifrån? Vilket språk? Språket, ja, det är... Man lär sig prata sen. Jag vet vad du menar, språk. Alltså, du vet inte om att du har väldigt rikt ordförråd, att du berättar bra och sådär? Nej. Men jag har ju alltid varit intresserad, eller inte alltid, va. Men på sista åren har jag blivit mer och mer intresserad av... Jag är jävla nyfiken, va. Att om jag hittar något ord som jag inte vet vad det betyder, då tar jag den lilla uppslagsboken där och tittar efter vad fan det betyder, alltså. Man försöker alltid ta reda på, liksom, vad de ligger bakom, om man säger så. Som jag tycker att symptom, de botar symptom istället för liksom det verkliga, liksom, skeendet många gånger man ser på tv, liksom, att jag tycker de tänker så lite långt bort, va. Ofta man ligger och tänker på kvällarna, liksom, och tänker ut, det där är det som har hänt, va. Men varför har det hänt? Det är att då se på nyheterna och vissa program. Det fattas det där, liksom, djupet i den där, va. Man får reda på att det har hänt, men ingen jävel verkar bry sig att varför, alltså. Då kommer ingen expert, och man tänker, nu ska vi få höra vad vi har hänt här, alltså. Men då fortsätter man tugga om till exempel den här jävla EG-frågan, alltså. Det är så absurt. Det är precis som att då tar de till experter och så diskuterar de snus och brännvin som om det skulle vara viktigt överhuvudtaget. Varför ska vi gå med i EG? Det är liksom ingen som vet, utan det ska bara liksom en tidsplan, och det ska följas en viss tidsplan, och om vi inte kommer med i EG, då sprängs Sverige antagligen. Eller också säger de så att vi ska närma oss Europa, va. När jag gick i skolan, då fanns Sverige i Europa. Det fick jag lära mig i geografin. Jag menar, om du nu är rädd för att Sverige ska glida från Europa, va? Kanske det är för den där bron mellan Danmark och Sverige blir byggt som en ankare, va? Att fästa fast Sverige i Europa på något satans vis, va? Varför jag emot det finns många skäl varför jag är emot det där. Och det, dyng emot det? Ja, alltså. Precis. Jag är dyng emot det där. För att, till exempel om det blir då någonstans vi ser att till exempel oljan, det blir krig om olja, va? Så mycket varit, va? Då måste vi dit och vakta våra tillgångar för att få köpa billigt, va? Eller någon annanstans. Då ska vi skicka dit soldater från Europa, och då ingår min son kanske i det bataljonen som far dit och ska rädda oss från att få allt för dyr råvara. Och det ställer jag fan inte upp, alltså. Men jag tror att på sätt och vis, om man ser lite längre bort, att det här med den här regeringen,
en jävla fördel har de gjort i alla fall. Och det är att fackföreningen kommer att bli bättre. De kommer att få ett större medlemsantal och kommer att bli mer aktiv. Därför att under hot så sammansvetsas man bättre. Och så då kan det ta sig ett antal år. Va? Men jag tror faktiskt att fackföreningen kommer att gå stärkt ur det här. Va? Även om de försöker sabba för oss. Nej, det finns inte så många. Det är tecken, men ska ja, det är kaffe nu, ja. Så att det är vansinnigt. Ja. Det är intressant, du har så här ordentliga vanor så att du ska dricka kaffe vid viss tidpunkt. Nej, men det är jobbigt ibland, va? För att jag blir irriterad på mig själv. Speciellt om jag efter jobbet i slutet klockan 4:15. Va? Då ska man hinna hem, laga maten och ställa bort och göra allting. För klockan 6 ska jag dricka kaffe. Jag är med fan på alltså. Och då blir det så att jag ska på stan och göra någon ärende. Va? Så jag kommer hem lite senare. Va? För jag jobbar ännu jävlare för att få liksom, jag blir ledig, klockan 6 för då vill jag ha kaffe, lugn och ro. Va? Det är ingen ny större liksom, till han. Va? Det är ju för hans skull man i så fall ställer och gör någon biffigare middag. Liksom, eller någon, lägg ner någon jobb på middagen. Va? För det ska man bara äta själv, då kan man ju äta nästan vad som helst. Alltså, det, bara man får någonting i magen. Va? Mm. Så, jag menar, det... Brukar ni äta? Ja, det blir mycket makaroner, korv, pannkakor, köttfärssås och sånt som går snabbt att göra på kvällen liksom, när man kommer från jobbet. För då vill jag inte stå framför spisen. Ja, jag vill inte stå framför spisen, utan ska det gå snabbt som fan. Men som fläskpannkaka, va? Ugnspannkaka, det kan man ju äta i flera dagar. Alltså. Första dagen, sen blir den bara godare och godare efter att man steker upp den. Alltså. Och palt likaså. Va? Man kokar lite palt och då räcker det bra länge. Va? Det räcker nästan en vecka. Man varvar med lite annat. Va?